Det finns ett ställe i Stockholm som är lite kul. Det är en jättestor bro, Västerbron. Och det är så att om man inte lägger 50 000 på bröllop så kan man, brukar folk som är kära varandra, de brukar gravera in sina namn på hänglås. Och så sätter de fast det i bro. Och så tar man mycket på stängande sjön. Så ibland brukar man se folk upp där och med blodsaxen. Sen är det lite speciellt istället för att sen är det också ett världsställe att ta livet av sig. För att det är så högt så man kan hoppa ner och dö. Så brukar alltid folk lägga blommor. Sen är det blommor och hänglås. Och sen blodsaxen. Ja, så jag har gjort en låt om det. Som rostiga förlåningsringar sitter du fast några hänglås. När rockstjärnor hoppat ner och här i fjol vi räcker på en bro. En blodröd solnedgång blänker som smaklösa bykort över skjul av plåt och husvallar där romer bor. Du ser du alltid blir dålig på bild och att du egentligen ser bättre ut. För ögonen söker ner i allt de ser och jag hatar min egen röst. Sen ligger under bord. Graffiti bombad betong. Vittrande sten. Bimalopalas. Och en trasig bänk. Bättre än på Östermalm. Och krossat glas. Vi pengar på marken. Vi går under bron.